VUT. Det känns nästan som att det är en tidig version av My Little Pony som du har kommit hit med. Eller hur? Den är ju lite speciell med den här hårväxten, kan man väl säga. Ja. Den har alltid funnits i mitt föräldrahem och idag så förvaltar jag den. Ja, för här står det någonting. Ja, det här är ju lite roligt för det här är, vad ska man säga, en 1600-tals tweet. Är det så? Ja, lite så är det. Va? Hovstallmästaren Gustav Hård har sett denna häst i Flandern, ut i Bryssel, med 9 alnars svans och 5 alnars man, anno 1691. 9 alnars svans. Det är bra långt det. Det är långt. Det är långt. Gustav jobbade ju åt kungen Karl den XI. Och Gustav Hård, det är inte riktigt hela namnet, va? Det är inte hela namnet. Jag kallar mig Johan Hård. Men egentligen ska vi också lägga till men Av Segerstad. Egentligen heter vi Av Segerstad också. Ja. Det är ju hela namnet, så att säga. Så att Gustav Hård av Segerstad. Korrekt. Ja. Ja. Och denne herre, ja, han var ju hovstallmästare. Ja, precis. Han jobbade åt vem då? Kung Karl den XI. Och han hade bland annat uppdrag att resa runt i Europa och leta rätt på hästar till den svenska staten. Och han hade en förkärlek, har jag läst mig till, ja, för spanska, ja, vita hingstar. Ja. Var det så? Stämmer. Hovstallmästaren Gustav Hård av Segersta hade då varit i Flandern, ja, och sett denna magnifika häst. Ja. Och sen har han låtit beställa detta verk. Ja. Någon la lite manken till. Och så blev det ju något i hästväg. Så blev det ju något i hästväg. Torsen. Det är många saker vi inte vet om den här målningen. Ja, det är ju så. För du vet inte vem som har utfört den. Jag vet inte alls vem som har utfört den. Det du har lite redan sagt att det här inte är någon liksom högre skolad konstnär. För det vågar jag säga rakt. Att det är det inte. Okej. Utan målningen är fantastisk. Den är praktfull. Men vi pratar inte någon av hovmålarna här. Okej. Och trots den research som jag och mina kollegor haft möjlighet att göra här, så har inte vi kommit fram till vem som har utfört detta konstverk. Nej, det tycks vara svårt att hitta det. Ja. Det här är det enskilt häftigaste objekt som har kommit hit till stadshuset idag. Det är sant. Vad roligt. Wow. Se där, ja. Påshud. Jag vill vara rak och säga att det här är svårvärderat. Jag vet. Det hör ju till när man kommer hit till Antikrundan att man ändå ska komma med en kvalificerad gissning. Någonting sånt, ja, är alltid kul att, ja, att och vad är den kvalificerade gissningen från dig? Några 100 000. Jag förstår att förväntningarna är höga. Och jag sätter ett realistiskt marknadsvärde, ja, på 300 000–400 000 kronor. Ja, det är vackert så. Det är mycket bra. Det är mycket bra. Fantastiskt. En stor glädje inte bara för mig att du har kommit hit idag. Tycker jag med hästlängder. Häftigaste objektet. Ja, ja, jättekul. Jättetack. Tack själv. Det är skönt när mitt Stockholm är grönt. Sakta gå hem genom stan. Hej. En kyss. Sen går man sakta igen. Och äntligen kan det sägas. Stockholm Motala. För nästa gång når vi nya höjder på Östgötaslätten. Och jag är lite för kort i rocken. Men alltså det här är så bra. Vill saxarnas sax. Oj, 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 oj. Helbaljan vad man blir glad när man säger de här. Sakta gå hem genom stan. Sakta gå hem genom stan. Alltså det här är Antikrundans hjärta. Det är alla som kommer hit. Besök oss.